Hej hej i blåbärsskogen, nu är vi tillbaka med de här fantastiska. Det är Puhaste från Estland, jag köpte den på Ica Maxi, den 3,5. Är en Berlinerweisse, jag har ett smutsigt glas med en ful etikett här, men det skiter jag i. Puhaste, vi har druckit förut, jag körde en hel serie härifrån, har testat. Håller bra, hög kvalitet oftast och apropå det så Ica Maxi har ju jättebra 3,5 utbud. Jättekul. Det här är en Berlinerweisse. Hyfsad färg. Jag har inte tagit något kort på den här, glömde jag. Skulle göra det, för den här flaskan är ju faktiskt fantastisk. Det är ju, deras etiketter är ju magiska. Men titta, det ser ut som helt tjock. Jävlar, fuck me sideways, vad snyggt. Måste jag få med ljuset här också. Ja, ni får ursäkta, men jag ska ha en bild här. En dålig människa som sabbar sändningen så här. Men det är så, ni får ta det. För den som bryr sig så... jag checkar ju in på Untappd. Jag klev över 1000-strecket igår. Jag vet inte om det är något att skryta med, men så är det. Det är väl bara en milstolpe närmare alkoholismen. Marie heter den här. Marie från Estniska Puhaste. Jag tror att den är den här som... Nej, det var inte. Nej, förlåt. Och Puhaste har vi tagit förut. Det här är en Berlinerweisse. 3,5%, 10 i IBU, 29,90. Jag ska läsa på. Det kan jag göra. De är från Tartu. Det minns vi, va? Vi doftar. Vilken jävla... Det ser ut sjuk färg. Det doftar inte mycket alls, faktiskt. Hallon. Det är hallon på flaskan också. Att det är hallon, röda vinbär. Ja. Hallon skulle den ju vara. Hallon ska det kanske vara. Då var inte det så konstigt. Nej. Ska jag läsa på först då innan? Eller ska jag... Nej, jag vill smaka. Skål. Mm. Jag skickar till frun så får hon smaka. Nu ska vi se. Förvånansvärt öligt. Mm. Jag läser inte på estniska då, utan jag läser på svenska eller engelska kanske. Berlinerweisse style sour wheat ale brewed with blackcurrant, raspberry and blackberry. Och jag sa röda vimmer, men då var det svarta vimmer då. Svarta vimmer och hallon. Ja, det sa vi på björnbär, jaha. Jag tycker den är fantastisk. Ja, den var god. Det kommer inte få en topp, men den var jättefin. Ja, den hallonsmaken var fantastisk igen. Men och titta på det här. Det är ja, fantastiskt jävla konstverk. Ja, fan, grymt! Det säljer man ju på. Ja, det är cool, cool liksom Puhaste. Det är ju svårt att säga typ, men det är jävla grym text också. Här. Fan, I fucking like the designs. Så är det. Det här var, och det var, vad sa jag, havre eller vete? Där har de fått den här lilla tjockheten ifrån. Det blir lite tjockare konsistens, de mer viskositet. Den är god. Den är inte optimal för min smak. Av de syrliga, igår till exempel drack jag några som var helt klart mycket bättre. Men det var inte konstigt i och för sig. Men ja, skitsamma. Vad ska vi se? Serveringstemperatur, det behöver vi inte bry oss om. Sour, ja men det där har jag läst också. Malt, pilsner, malt, wheat, melanodin. Hops, citra, men det är inte det som framkommer, utan det är ju det syrliga här och det är ju hallonen och svarta vinbärna då helt enkelt, skulle jag vilja säga. Untappd snittet ligger på den här på 3,64, det är ju jävligt högt för en 3,5. Och den är bra, den är bra. Ratebeer 3,22, 31 i stil, 49 samlad. Inte dåligt betyg. Och för en gångs skull så ser man färgen i skärmen hos er där. Den är lite ljusare att se, den är lite mörkare från mitt håll. Härifrån ser det ut som typ Proviva.
bra. Smakerna kommer bli bra. Ja. Den här är svår att sätta. Jag hade velat haft den här lite kraftigare och lite fylligare. Då hade den varit jättebra. Men jag tycker dock att den är bra och den står sig väldigt bra. Det här är liksom en 3,5. 3,5 för 3,5, det tycker jag, det kör jag. En 3,5. Vad tyckte du? Vad säger du? 3,5-4. 3,5-4. Ja. Ja, jag tyckte att den var jättefin. Ja, den var bra. Tack på oss det. Fan, köp härifrån. Det är bra. Estniska Tartu levererar jämt. Tack så mycket. Ajöken, nu skulle jag ha sagt hej då på estniska. Det kan jag inte. Hej då på estniska.